Hej och välkomna till Jollelon-studion denna höstdag. Vi tänkte idag liva upp höstmörkret lite med att visa några höjdpunkter från årets Jollelon-turnering. Som blev en riktigt lyckad turnering, både med deltagarmässigt, publikmässigt och vädermässigt framförallt. Vi lämnar över och ser på lite klipp helt enkelt. Ja, välkomna tillbaka till studion. Där såg vi alltså några höjdpunkter från årets Jollelon-turnering. Där Micke Pers vann herrturneringen för tredje gången. Och Monica Parmelius vann damturneringen för andra gången. Just nu är det mycket som händer i Jollelon-ledningen. Vi hoppas kunna återkomma inom kort med vad som händer och hur det kommer påverka nästa års upplägg. Annars var det väl allt för den här gången. Jag hoppas vi ses snart igen. Och jag får önska er en trevlig höst och vinter. Men glöm inte bort era trärack där hemma. Det kan löna sig att träna även under vintersäsongen för att komma starkt till nästa års Jollelon-turnering. Tack för mig. Hej.